Ja, det går inte att utesluta att en och annan champagneflaska korkades upp den här dagen. Den 1 april 2016 var en alldeles särskild dag. Då firade den dåvarande socialdemokratiska jämställdhetsministern Åsa Regnér tillsammans med sina före detta kompisar på lobbyorganisationen RFSU blivande faderlösa barn. Enligt uppgift i media firade de med tårta. Men en och annan flaska champagne korkades antagligen också upp i Åsa Regnérs tjänsterum. Det de firade var ett riksdagsbeslut som gjorde den svenska mannen onödig. Åtminstone som far. Från den 1 april 2016 kan ensamstående kvinnor skaffa barn på egen hand utan att blanda in en man. Det enda som behövs är några droppar sperma från en donator. De två vanligaste metoderna att bli gravid med assisterad befruktning är insemination, där donerade spermier injiceras direkt i kvinnans livmoder, och provrörsbefruktning, in vitro-fertilisering, där kvinnans ägg plockas ut och befruktas i ett laboratorium för att sedan föras tillbaka in i livmodern. Pappastaten övertar mannens roll som befruktare och tar stora delar av det ekonomiska ansvaret för barnets försörjning genom en lång rad skattefinansierade bidrag. Sedan den 1 januari 2019 är det också lagligt med dubbeldonationer där kvinnan får både donerade spermier och donerade ägg. Här är den genetiska kopplingen mellan mor och barn helt avskaffad och kvinnan blir gravid med ett barn som inte har en enda cell eller ett enda arvsanlag från henne. I princip jämförbart med adoption, men av ett barn som kvinnan har burit i sin egen kropp. Idag är det omkring 6 000 barn om året som blir till med hjälp av IVF, insemination och surrogatmödraskap i Sverige. Det är omkring var 20:e bebis i landet. Det var aldrig någon verklig debatt om beslutet att göra den svenska mannen onödig. Beslutet fattades i namn av jämställdhet. Och i Sverige är jämställdhet det allra heligaste som inte får ifrågasättas. Lagändringen 2016 om ensamstående kvinnors rätt till assisterad befruktning är den sista pusselbiten. Det var den enda bit som fattades för att ge kvinnorna makten över reproduktionen. Tala om oinskränkt makt. Kvinnan som gudmoder i egen hög person. Den som har makten över reproduktionen har makten över hela samhället. Men den makten delar kvinnorna med pappastaten. While tearing off a game of golf, I may make a play for the caddy. But when I do, I don't follow through, 'cause my heart belongs to Daddy. If I invite a boy some night to dine on my fine thin and hattie, I just adore his asking for more, but my heart belongs to Daddy. Yes, my heart belongs to Daddy. So I simply couldn't be bad. Yes, my heart belongs to Daddy. Hur blev det så här? På familjepolitikens område driver en högröstad feministisk opinion förändring enbart ur kvinnornas synpunkt. Det är kvinnor som utgör stormtrupperna. Den här högröstade opinionen har tilldelat sig själv tolkningsföreträde och bereds självklart utrymme i alla media utan att någonsin ifrågasättas,
Eftersom journalisterna och tjänstemän på landets myndigheter också är feministiska aktivister. Något annat än att vara dresserade papegojor vågar de inte, när till och med själva regeringen kallar sig feministisk. Utgångspunkten är att det är en mänsklig rättighet för kvinnor att få barn, utan att behöva blanda in en man. Det anses jämställt. Men notera att jämställdheten enbart gäller vuxna, inte barnet. Är barnet en människa? Nej, barnet ses som en kroppsdel på kvinnan och sorterar därmed under kvinnans rättigheter att bestämma över sin egen kropp. Det är också utifrån det synsättet det görs mellan 35 000 och 40 000 aborter i Sverige varje år. En omotiverat hög siffra som tyder på att abort i många fall används som preventivmedel. Inte heller där har mannen någon talan. Kvinnan bestämmer ensam om abort. Min kropp, mitt val. 35 000 döda foster skriker inte. Och politiskt är aborter en icke-fråga. Det går inte ens att debattera tidsgränsen. Sverige är det enda land i Europa som har fri abort fram till vecka 18. De flesta andra europeiska länder tillåter abort fram till vecka 12. Därefter måste det finnas ett särskilt tillstånd. Beslutet om rätt till assisterad befruktning för ensamstående kvinnor är bara ett i en lång rad beslut som tillsammans syftar till att avskaffa samhällets minsta byggsten, kärnfamiljen. Om man bara granskar ett politiskt beslut i taget är det svårt att se helheten. Men om man lägger det ena beslutet till det andra ser man att de bildar ett mönster. Det pågår ett ideologiskt och ekonomiskt krig mot kärnfamiljen, i första hand mot den vita mannen och mot barnen. Ur de ratade männens perspektiv är de feministiska framgångarna en katastrof. Sedan 2015 har Sverige för första gången i historien ett överskott av män. Ja, för första gången sedan folkbokföringen infördes i 1686 års kyrkolag. Bland dagens 20-åringar går det mer än 125 män på 100 kvinnor. I en ännu skevare könsfördelning än Kina och Indien. Män som aldrig får föra sina gener vidare, som sorteras bort och tvingas leva i ofrivilligt celibat. Här ligger en demografisk bomb vars sprängverkningar vi ser sedan några år tillbaka. Det här är ett citat från professor Valerie Hudson som har forskat i ämnet i många år. Samhällen med ett överskott av män tenderar att utveckla fler våldsbrott, egendomsbrott och brott riktade mot kvinnor. Unga vuxna män utför fler brott än någon annan kategori i samhället. Och marginaliserade män känner ett än större utanförskap när det dessutom råder ett underskott av kvinnor i deras åldersgrupp. Slutcitat. Här är den ensamme mannens nödrop ur Fellinis klassiska film Amarcord från 1973. Han har klättrat högt upp i ett träd och skriker ut sin längtan över hela nejden. Jag vill ha en kvinna. På något mirakulöst sätt har vänsterns kvinnokämpar kunnat åberopa vi är många, vi är hälften, samtidigt som de har krävt särskilda rättigheter för kvinnor med argumentet att kvinnor är en diskriminerad minoritet. Men det var alltså inte förrän för 6 år sedan som kvinnor blev i minoritet i Sverige. Obalansen beror på den manligt dominerade invandringen, som har välkomnats av i synnerhet kvinnor.
våra hemmaceller, då är vi inte många och inte starka heller. Ty om vi gömmer bort oss i varsin liten egen cell, då kan vi inget göra och snart nog är det kväll. Vi är många, vi är hälften av alla människor i stan. Under en historiskt sett ganska begränsad tidsperiod, ett halvsekel, har en lång rad åtgärder tillsammans bidragit till en dramatiskt förändrad livssituation för både familjer och individer. Den drivande kraften, feministerna, har ju inte förstått vilka som drar i trådarna och att de i själva verket tjänstgör som globalisternas nyttiga idioter. Om man monterar ner familjen, monterar man ner hela samhället. Under bara en 10-årsperiod mellan 1965 och 1975 kom uppfinningar och togs beslut som totalt förändrade förutsättningarna för reproduktionen. P-piller och fri abort, avskaffad särbeskattning som tvingade ut kvinnorna på arbetsmarknaden, utbyggd barnomsorg och obligatorisk förskola från 5 års ålder. Den ena åtgärden leder till den andra och ingen kan ställas till ansvar för helheten. Socialdemokraterna finns med oss under täcket, i sängkammaren, hos barnmorskan, hos gynekologen, på BB, på förskolan, på Försäkringskassan, på socialkontoret och sedan 2016 också på landets inseminationskliniker. Hela tiden givetvis med vårt bästa för ögonen. Hur kan vi tro någonting annat? Under glada kampsånger på 1960- och 70-talen gick vänsterkvinnor i bräschen för vad de trodde var frihet. Nej, ingen ska hindra mig, och en dag ska jag vara lika fri som en man och visa er alla att ingen ska hindra mig. Nej, ingen ska hindra mig från att ha min. Jag vet att en dag är det vi som styr till allas vårt bästa. Nej, ingen kan hindra oss. Nej, ingen kan hindra oss. Och jag vet att en dag är det vi som styr till allas vårt bästa. Nej, ingen kan hindra oss. På själva julafton 1965 publicerade Dagens Nyheter en debattartikel av feministen och marxisten Barbro Backberger som var ett rasande angrepp på vad hon kallade den heliga familjen. Maoisten Olof Lagerkrans, dåvarande chefredaktör för Dagens Nyheters kulturredaktion, publicerade Barbro Backbergers frontalangrepp på kärnfamiljen. Och det var ingen slump att den publicerades just på julafton. Jag vågar påstå att Lagerkrans njöt i fulla drag när han kunde publicera det här generalangreppet på familjen. Syftet var att rikta en stor fet smäll rakt i veka livet på kärnfamiljen på årets största familjehögtidsdag.
Barbro Backberger och andra vänsterfeminister ville bokstavligen krossa allt som de såg som borgerligt. Och Olof Lagercrantz drevs av samma avsky för kärnfamiljen. Han kom själv från en höggradigt dysfunktionell borgerlig familj, präglad av självmord och psykisk sjukdom. I den självbiografiska boken Min första krets från 1982 har han skildrat sin barndom i en familj där mamman ständigt ligger till sängs och hans syster tar livet av sig. Som kulturchef på Dagens Nyheter, iförd kraglös Mao-kavaj, välstruken skjorta och en pimpinettfluga i halsen, kunde han köra sin revolutionära knytnäve rakt i ansiktet på svenska folket just när de skulle hugga in på julskinkan och köttbullarna. I sin text utvecklar Barbro Backberger sin extremfeministiska samhällssyn. Citat: "Det är driften att sätta ytterligare barn till världen som för närvarande utgör faran och bör regleras", förkunnar hon. 9 år senare, 1974, lät det så här på Stockholms stadsteater. Nej, inte törs man skaffa barn i dessa eländiga tider, när Hitler tagit makten och arbetslösheten stiger. Fast valet är så svårt, så ska jag inte vackla, för barn gör kvinnan känslig, så defensiv, så ängslig. Nej, inte törs man föda barn i dessa eländiga tider, när läget kräver hårdhet och skoningslösa strider. Fast valet är så svårt, så har jag inte vacklat. Nej, jag ska hålla livmodern tom och slåss för redan födda barn. Nej, jag ska hålla livmodern tom och slåss för redan födda barn. Barbro Backberger kunde inte se familjen som en av evolutionen utvecklad struktur som är gynnsam för individernas överlevnad. Hon ser den som en form av organiserat kvinnoförtryck och kallar familjen vår allra mest riskabla institution. En kvarleva från 1800-talets borgerliga samhälle och ett sexuellt ägarförhållande. I slutet av texten klämmer hon till med utpressningsinstitut. Globalisterna, de multinationella finansintressena, skulle ha gillat det. Ett drygt halvsekel efter Backbergers artikel vet vi att det definitivt ligger i globalisternas intresse att upplösa samhällets minsta grundsten, utplåna familjesammanhållning och nationer och kapa alla sorters band och relationer som håller människor samman, göra oss rotlösa och historielösa och därmed lätta att styra och manipulera. Paradoxalt nog välkomnas samtidigt den mest ojämställda och kvinnoförtryckande ideologi som existerar, islam, genom oavbruten massinvandring från muslimska länder till Sverige. Svenska kärnfamiljer ska motarbetas, men muslimska kärnfamiljer med bidragsunderstödda hemmafruar och stora barnkullar ses som fantastiska tillskott och blir allt fler. Här ligger självmotsägelsens absurditet i öppen dag. En svensk man som inte har råd att försörja sin egen fru och sina barn tvingas via skattsedeln försörja muslimska män och deras harem med upp till 4 fruar och alla deras barn. Thank you.
Vi har ungefär 800 000 invandrare som inte försörjer sig själva. Efter 8 år i Sverige har bara var fjärde asylmigrant ett helårsarbete. Det fall som jag ska berätta om nu är redan glömt, men borde inte vara det. Hösten 2014 flyttar en 57-årig syrisk man till Sverige och söker uppehållstillstånd. Ett år senare anländer hans 3 fruar och 16 barn. Nacka kommun och det moderata kommunalrådet Mats Gerdau köper 94 bostadsrätter för 305 miljoner kronor av invånarnas skattepengar och hyr ut majoriteten av de inköpta lägenheterna till nyanlända migranter. Till det syriska haremet köper Nacka kommun 3 bostadsrättslägenheter på mer än 100 kvadratmeter styck och en sammanlagd yta av 393 kvadratmeter till ett pris av 14 miljoner kronor. En lägenhet för varje fru. Varför valde den här mannen Sverige? I sitt överklagande till migrationsdomstolens beslut att avslå hans ansökan om permanent uppehållstillstånd skriver han: "Efter en lång och ansträngande resa kunde jag anlända till Sverige, detta land som jag har läst så mycket om. Det är ett vänligt, generöst och gästfritt folk, ett folk som respekterar människan, vilket kommer från deras humanistiska själar och den sociala rättvisan." Slutcitat. 16-barnsfamiljen får minst 94 981 skattefria kronor per månad i olika bidrag, vilket blir drygt 1,14 miljoner kronor per år. De har rätt till barnbidrag för alla 16 barnen. Det ger 201 600 kronor per år. Dessutom utgår flerbarnstillägg med 122 640 kronor per år. Summa 324 240 kronor per år bara för barnen. Barbro Backbergers artikel Den heliga familjen 1965 var startsignalen, en av flera, på 1960- och 70-talens nedmontering av kärnfamiljen, som sedan har fortsatt och resulterat i genusdogmer, vithetsstudier, könsförvirring och påståenden om att könet bara är en social konstruktion. Den marxistiska franska feministikonen Simone de Beauvoir hade mullrat i bakgrunden sedan 1950.
Les différences biologiques qui sont évidentes, vous considérez qu'elles ne jouent pas de rôle dans le comportement ultérieur éventuel de l'individu? Je pense qu'elles peuvent en jouer un, si, elles en jouent un, certainement. Mais l'importance qui leur est accordée, l'importance que prennent ces différences, vient du contexte social dans lequel elles se situent. Je veux dire que, bien entendu, c'est très important qu'une femme puisse être enceinte, avoir des enfants, tandis que l'homme ne le peut pas. Ça fait une grande différence entre les deux. Mais ce n'est pas cette différence qui fonde la différence de statut et l'état d'exploitation et d'oppression auquel est soumise la femme. C'est en quelque sorte un prétexte au cours duquel se construit la condition féminine. Mais ce n'est pas cela qui détermine cette condition. Men för att hitta de tidigaste rötterna till försöken att utplåna kärnfamiljen får vi gå mer än 100 år tillbaka i tiden, till den ryska statskuppen 1917. Barn är formbara, det visste redan de ryska bolsjevikerna. Och det visste de svenska socialdemokraterna som hade bildats i april 1889. Det är barnen som utgör hindret för kvinnorna att användas på arbetsmarknaden. Om man ska kunna stöpa om ett samhälle totalt ska man börja med att ta barnen från mödrarna. En av teoretikerna som formade det revolutionära sovjetiska skolsystemet efter statskuppen 1917 skrev: Vi måste förvandla de unga till en generation av kommunister. Barn är som mjukt vax, de är mycket formbara och av dem kan man skapa goda kommunister. Vi måste skydda barnen från familjens skadliga inflytande. Vi måste nationalisera dem. Redan mycket tidigt i deras unga liv måste de hamna under det välgörande, inflytande kommunistiska skolor erbjuder. Att tvinga modern att överlämna sitt barn till den sovjetiska staten, det är vår uppgift. Det här är ett stycke ur en bok av bolsjeviken Vladimir Sensinov, född 1880. Utgiven i London 1931. Ta barnen ifrån mödrarna. Ta ifrån människor deras unika egenvärde och intala dem att alla är lika och utbytbara mot varandra. Då kan de flyttas runt som legobitar eller schackpjäser efter näringslivets och globalisternas behov. På bara några årtionden har Sverige utsatts för omvälvningar som saknar motsvarighet i historien. Vi som föddes vid andra världskrigets slut föddes rakt in i ett samhällsomstörtande paradigmskifte, men det förstod vi inte då. 1950-talet var hemmafruarnas årtionde. Det gick att leva på en lön, även en arbetarlön. Och i de flesta familjer var det självklart att mammorna var hemma och tog hand om barn och hushåll. Det var den familjemodell som många hade valt för att den fungerade och gav både barn och föräldrar trygghet. När kärnfamiljen skulle avskaffas var orsakerna ekonomiska. Vid andra världskrigets slut 1945 låg stora delar av Europa i ruiner. Men Sveriges infrastruktur var oskadd. Vår industri gick på högvarv och skrek efter arbetskraft. Från sent 1940-tal kom arbetskraftsinvandrare från Finland och Sydeuropa till Sverige. Men det räckte inte. Kvinnorna utgjorde halva den vuxna befolkningen. Om de kunde fösas ut på arbetsmarknaden skulle skattebasen i ett slag fördubblas och ekonomin nå oanade höjder. LO-ekonomen Per Holmberg, sekreterare i låginkomstutredningen, var en av de tongivande rösterna. I boken Kynne eller kön från 1966 skriver han:
Samhällsekonomiskt innebär dagens outnyttjade arbetskraftspotential att den svenska nationalprodukten och nationalinkomsten skulle kunna stiga med 25%. Dessa 25% anger också hur mycket det genomsnittliga svenska hushållet skulle kunna höja sin köpkraft och levnadsnivå om arbetskraftstillgångarna tillvaratogs upp till potentialen. Politikerna förstod att befolkningen inte utan vidare skulle överge en livsmodell som de flesta var nöjda med. Därför gällde det att gå till attack på flera fronter samtidigt. Förkasta kärnfamiljen och hemmafruarna både ekonomiskt och ideologiskt och locka med söta karamellord som valfrihet och jämställdhet. Ett viktigt led i den ideologiska krigföringen var att splittra i första hand kvinnorna och demonisera hemmafruarna, utmåla dem som parasiter och förlegade. Det var effektiva skamord i ett Sverige som alltid har hyllat modernitet. Innan Barbro Backberger trädde in på scenen julaftonen 1965 hade några andra kvinnliga författare och debattörer plogat den ideologiska terrängen. Författaren Eva Moberg publicerade 1961 en essä med rubriken Kvinnans villkorliga frigivning. Den satte igång en intensiv och långvarig debatt om mäns och kvinnors ställning i familjen och i samhället i stort. Eva Moberg var dotter till författaren Vilhelm Moberg och en liberal feminist som protesterade mot att kvinnor i första hand värderas efter sina egenskaper som könsvarelser. Hon kallar moderskapet en oerhört betungande uppgift och moderskärleken historiens mest exploaterade känsla. 1962 slog en bok av Kristina Ahlmark Michanek med titeln Jungfrutro och dubbelmoral ner som en bomb. Det var en kampskrift för sexuell frihet där hon förespråkar sex för vänskaps skull och avfärdar den stora kärleken som grund för sexuella relationer. Och detta i en tid när det inte fanns några riktigt säkra preventivmedel. Det var 11 år innan den amerikanska författaren Erika Jong chockade världen med sin debutroman Rädd att flyga 1973. Erika Jong myntade begreppet The Zipless Fuck, det knapplösa knullet. Med det menade hon fri sexualitet som varken är kopplad till kärlek eller ansvar. Boken ses av många som en feministisk bibel. Den har sålts i 25 miljoner exemplar och gavs ut på svenska samma år som riksdagsbeslutet om fri abort trädde i kraft 1975. Men det är givetvis en ren tillfällighet. Efter Kristina Ahlmark Michaneks bok skulle det dröja till 1967, men då kom nästa smäll. Och den kom med betydligt större politisk tyngd än tidigare böcker och debattartiklar. Monica Boetius bok Har vi råd med fruar? Kom inifrån rörelsen själv. Hon var en opinionsmässig tungviktare, gediget förankrad i socialdemokratin och syster till författaren Göran Palm. Hon hade en lång rad opinionsbildande och meriterande befattningar som redaktör för Fredrika Bremer-förbundets tidskrift Härta. Hon var under mer än 20 år verksam inom Sveriges Radio, bland annat som chef för programmet Familjespegeln. Hon var chefredaktör för kooperationens tidning Vi. Hon var ordförande i Publicistklubben som den första kvinnan på den posten. Och hon var, inte minst, ledamot av regeringens jämställdhetsdelegation. Den som vid den socialdemokratiska extra partikongressen 1967 utmynnade i ett beslut att jämställdhet ska vara det överordnade politiska målet i Sverige. Timingen mellan Boetius bok och beslutet på den extra partikongressen var knappast en slump.
Hennes ifrågasättande av hemmafruarna var en välriktad smocka mot själva navet i kärnfamiljen. Bokens titel, Har vi råd med fruar, visar att hemmafruarnas existensberättigande var en rent ekonomisk fråga och att samhället inte kan tillåta att fullt friska och arbetsföra kvinnor inte förvärvsarbetar. Monica Boethius hånar hemmafruarna öppet, för nu hade det i den ideologiska krigföringens namn blivit legitimt att utmåla dem som parasiter. Citat. Vad de gör? Åh, de bonar golv och polerar bord och stärker gardiner och stryker underkläder och torkar disk och skalar potatis och putsar fönster och broderar hyllremsor och stoppar korv till julen och dammar varje dag och gör kroppkakor och virkar sängöverkast och så vidare i det oändliga. Sysslor finns det ju alltid. Monica Boethius kallar hemmafruarnas sysslor skriande, orationella, otidsenliga och olönsamma. Och småkakor och vetebröd hör definitivt hemma under rubriken Nöjesliv. Tonfallet är militant, ofta nedlåtande. Tryggheten för barnen att ha mamma hemma går hon inte in på. Från bokens utgivning 1967 går det en rak linje till avskaffandet av sambeskattningen 4 år senare, 1971. Monica Boethius gav sina partikamrater i riksdag och regering de argument de behövde för att ta detta stora och avgörande ekonomiska steg. I den offentliga debatten uppgavs skälen vara ideologiska och handla om kvinnans rätt till valfrihet. Men de verkliga motiven var ekonomiska. De kläddes bara i ideologisk förklädnad. Och det gjordes så skickligt att kvinnorna verkligen trodde att de handlade enligt sin egen fria vilja när de i hundratusental tvingades ut på arbetsmarknaden. När sambeskattningen avskaffades, avskaffades också hemmafruarna. För då hade ingen vanlig familj råd med hemmafru längre. Från och med 1972 införde Sverige särbeskattning och tvåförsörjarsystem. Två personer i varje familj måste förvärvsarbeta för att få ekonomin att gå ihop. Vi som fått blommor och morsdagspaket istället för lika lön och jämlikhet. Nu har vi dessutom fått kvinnoåret som ett extra plåster på såret. Vi vet, vi ser att vi blir fler och fler. En ensam kvinna är bara en slav, men tusen systrar kan ställa krav. En ensam kvinna är bara en slav, men tusen systrar kan ställa krav. Vi som fått magknip och samvetskval istället för daghem och mer personal. I kön hör vi barnen som otåligt stampar. Morgondagens vuxna kör över alla pampar. Vi vet, vi ser att vi blir fler och fler. En ensam kvinna är bara en slav, men tusen systrar kan ställa krav. En ensam kvinna är bara en slav, men tusen systrar kan ställa krav. Som fått konkurrens och osäkerhet istället för en kvinnosolidaritet. Rensa nu ut porren och romantiken, avlivar myterna och begraver liken. Vi vet, vi ser att vi blir fler och fler. En ensam kvinna är bara en slav,
Jag kan fortfarande höra hennes upprörda röst, som om det var igår. Nu tänker de lagstifta bort symbiosen. De är fan inte kloka. Det var sent 1970-tal. Jag var socialreporter på Dagens Nyheter och hade kontakt med många socialarbetare. Lisa var en av dem, rutinerad och medveten. Och nu hade hon nåtts av signaler om att regeringen ville kvotera föräldraförsäkringen så att papporna tvingades att ta ut vissa månader. Hon var upprörd i sitt innersta. Hur kan man ens tänka tanken på att bryta symbiosen mellan mor och barn? Symbiosen är den nära relation som barnet behöver ha under sitt första år med en person, oftast modern, och den är livsviktig för barnets utveckling. Det betyder inte att papporna inte behövs. Ingen kan ersätta en far, men mammor och pappor har olika roller. Pappans roll är att avlasta mamman så att hon ostört kan vara i symbios med barnet utan att behöva tänka på att städa eller betala räkningar. I slutet av 1970-talet var tiden för pappamånader inte inne än, men förberedelserna pågick i det tysta. Lisa var på rätt spår när hon fick sitt utbrott. Men det skulle dröja till 1995 innan den första pappamånaden infördes för att följas av fler 2002 och 2016. Föräldraförsäkringen utgår från en illusion om att föräldrar är utbytbara mot varandra. Allt i den heliga jämställdhetens namn och utan insikt i barnets behov. De så kallade pappamånaderna har därför inte blivit den framgång för jämställdheten som Socialdemokraterna drömde om. Inte ens de kan betvinga människors naturliga instinkter. Särskilt lågt intresse har den tredje pappamånaden väckt. Föräldrar är nämligen oftast kloka nog att göra de val som passar den egna familjen bäst. Du är likens sauan, når du knip med auga, ha en stannans öva, bällen sträte mot. Mjuk och finlig tussan som du kyr på floan, söt och god som möjda, du gett söva nu. Familj och fortplantning är två av de områden där Socialdemokraterna alltid har bedrivit och fortfarande bedriver social, psykologisk och existentiell experimentverkstad med politiska förtecken. Social ingenjörskonst är deras verkliga paradnummer. De första stora förkunnarna var paret Gunnar och Alva Myrdal. De var intellektuella, radikala och moderna, såg som avantgard, imponerade och tog plats i en tid när flertalet socialdemokrater bara hade några års folkskola bakom sig och inte hade några språkkunskaper. Socialdemokraternas 1900-talshistoria är fylld av blod och övergrepp på försvarslösa människor. Tvivelaktiga ideologiska ambitioner har fått legitimera gränslösa kränkningar av människors integritet som blir fattbara bara om man tar in Socialdemokraternas syn på kollektivet gentemot den enskilda människan.
Det mest hårresande exemplet är de tvångssteriliseringar som pågick under 42 år från 1934 till 1976. På ytterst godtyckliga grunder lät samlingsregeringen och socialdemokraterna tvångssterilisera vad som kallades undermåliga människor. Totalt steriliserades cirka 63 000 personer. 93% var kvinnor. Ungefär 27 000 av steriliseringarna gjordes med tvång. De allra flesta från mitten av 1930-talet till mitten av 50-talet. Att rakt av klassa vissa människor som undermåliga lät sig göras alldeles utmärkt i enlighet med den tidens värdegrund. Klassningen innebar att samhället hade både rätt och skyldighet att ingripa mot individens vilja och integritet. Maja Runsis, docent i historia, utkom 1998 med boken Steriliseringar i folkhemmet. Så här förklarar hon hur regeringen i mer än 40 år kunde sterilisera människor mot deras vilja. Den första steriliseringslagen gällde sinnesslöa, sinnessjuka och av annan rubbning sjuka individer. Motivet för att sterilisera dessa var både rashygieniska och sociala. Det handlar om det moderna samhället. Vi bygger för framtiden, moderniteten, bort med gammalt, smutsigt, traditionellt. Och då får det inte vara människor som inte vill anpassa sig till det moderna samhället. Människor som lever efter traditionella gamla mönster. Det handlar om en framstegsoptimism. Det handlar om en övertro på vetenskapens möjligheter. Den första lagen är en ren tvångslag. Och det gör att man har svårt att nå de människor som man vill komma åt, bärare av dåliga arvsanlag, men också sådana som man anser då sätter barn till världen som har svårigheter att ta hand om sina avkomma. Folkhemmet eftersträvade det moderna, det rena. Allt skulle liksom skötas utifrån vetenskapliga kriterier, och då passar inte de här människorna in. Socialdemokraterna var inte ensamma om att vilja sanera den svenska folkstammen. Samlingsregeringens justitieminister Carl Gustav Westman från Bondeförbundet, dåtida Centerpartiet, motiverade 1941 en skärpning av steriliseringslagen, alltså ännu mera tvång, så här. Ett betydelsefullt steg framåt i riktning av att sanera den svenska folkstammen. Att befria den från fortplantning av arvsanlag som leder till att i framtida generationer det förekommer individer som icke är oönskvärda medlemmar av ett sunt och friskt folk. Under flera decennier var det i synnerhet Alva Myrdals röst som dominerade på familjepolitikens område. Hon var tydligt influerad av de ryska bolsjevikerna och propagerade bland annat för vad hon kallade storbarnkammare. Det vill säga att mödrarna skulle lämna ifrån sig barnen till samhällets vård. Vi ska lyssna på en intervju med Alva Myrdal från 1935. Lägg märke till reportens fjäskande tonfall och underdånighet. Vi har anledning att intervjua professor Myrdal om en sak, och det är storbarnkammare. Vad menas egentligen med en storbarnkammare? Ja, det ska jag gärna tala om. Det är kanske ett ganska nytt begrepp för svenska familjer. En storbarnkammare, det är ju helt enkelt en stor härlig barnkammare som är gemensam för alla ungarna i ett hyreshus eller ett helt kvarter. Ja, så det är någonting i stil med kindergarten då kanske? Ja visst, men bara i mycket närmare förbindelse med hemmen. I storbarnkammaren får barnen leka under uppsikt av skolade sköterskor, och de bör förresten vara en särskilt glad och munter människotyp. Och sen kan barnen få äta middag där och sova middag om föräldrarna så vill. Ja, men det är verkligen en mycket tilltalande idé det hela. Ja, men det är inte bara en idé. Den är redan förverkligad, fast mera utomlands än hos oss. Jag tror att det ligger i tiden. Det är en fara i att vi inrättar hela vårt moderna liv så att det inte passar barnen. Ja, naturligtvis.
Så blir det väl också så småningom att det kommer att finnas storbarnkammare i alla hus. Ja, åtminstone i städerna. Tänk bara på de moderna, trångbodda familjerna. Och sen är ju storbarnkammaren bra för nästan alla andra familjer också, om modern inte ska vara så helt bunden. Och så får ju barnen lekkamrater. Ja, det är då väl att man arbetar på reformer för storstadsbarnen. Ja, där behövs massor av reformer. Den sociala ingenjörskonstens anhängare har på intet sätt förtröttats. De fortsätter sitt värv som programmerade robotar. Människan betraktas som en oformad lerklump som ska knådas och formas av politikerna. Ett gigantiskt bedrägeri. På något annat sätt går det inte att beskriva hur både kvinnor och män, men framförallt kvinnorna, har låtit sig bedras av politiska och ekonomiska intressen med en dold agenda att upplösa kärnfamiljen. Fortfarande håller sig de överordnade ekonomiska intressena i bakgrunden och låter vänsterns nyttiga idioter sköta grovjobbet genom att svepa en ideologisk täckmantel över ekonomiska motiv. Idag lämnar merparten av familjerna in sina barn i förskola. Vem skulle ta hand om barnen när mödrarna gick ut i förvärvslivet? Daghem byggdes i rasande takt över hela landet. Det handlade inte bara om att frigöra mödrarnas tid. Man använde sig av det beprövade receptet att i propagandan anspela på modernitet och vetenskap och drog sig inte för att spela ut barnens bästa mot mödrarna. Mamman utmålades som en outbildad amatör utan pedagogisk utbildning, medan daghemmen kunde erbjuda professionell pedagogik och en stimulerande miljö där barnen tränades i kollektiva gruppprocesser. Kollektiv barnomsorg erbjuder fantastiska möjligheter att tidigt forma och indoktrinera barnen. Och en dag ska barnen säga: tack mödrar, vi gjorde ni bra. Ja, en dag ska barnen säga: denna mänskliga värld vill vi ha. Men kan vi, vill vi, törs vi? Ja, vi kan, vi vill, vi törs. Men kan vi, vill vi, törs vi? Ja, vi kan, vi vill, vi törs. Den ideologiska fixeringen vid jämställdhet blev tvingande politik. Den starka staten styrde med järnhand. Det var därför omvälvningen gick så fort. Feministerna var bara lydiga verktyg som utnyttjades i hanteringen. Här ligger det stora bedrägeriet. Vi förespeglades någonting helt annat än det vi fick. Vi lovades frihet, men fick tvång. Kraven på en ny familjepolitik kom inte från folkets djupa led. Vanliga människor hade inte en chans att hävda sina intressen mot en socialdemokrati som gick fram som en gigantisk armé in i våra familjer, i våra sovrum och plånböcker. Förändringen drevs fram av en liten högröstad elit, en grupp vänsterintellektuella som angav tonen, i princip samma människor som idag driver massinvandringen och lobbar för HBTQ-intressen och klimatet. De som påstod sig föra vanliga kvinnors talan var i själva verket vänsterkvinnor från överklassen som gick omkring i majongkläder och låtsades vara marxistiska proletärer. Idag är de 75 plus, sitter i mångmiljonvåningar i Stockholms innerstad och har fritidshus i attraktiva turistområden med havsutsikt. Men de tror fortfarande att de är proletärer. Idag när varenda unge har sugits upp av förskolan har barn och ungdomar större psykiska problem än någonsin tidigare. Ingen verkar förstå sambanden.
Människan klåfingrar obekymrat på existensens grundvillkor. Vem gav oss lov till det? Har vi blivit så självsvåldiga, så besatta av teknikens framsteg, att vi anser oss ha rätt att upphäva det som från början gjorde att vi finns till som människor?